välkomna till det här avsnittet av Klara sommarjobbar i P3. Idag tänkte jag prata om mitt liv i en mukbang. Jag föddes år 1994 i Landvetter utanför Göteborg. Skoja! Eller jag föddes i Landvetter utanför Göteborg, men vi ska inte göra en mukbang idag. Jag äter lunch. Så här ser det ut på kontoret när man äter lunch. Det ser precis ut som vanligt, med andra ord. Idag i Klara Henry i P3 så kommer Athena Afshari. Hon är en kompis till mig, men hon är också radiopratare och journalist. Och vi ska göra en femkamp. What? Jag är inte helt hundra på hur det här kommer gå till, men jag tror att det kommer bli väldigt kul. Vi ska tävla i 2 varv runt gården, lightbull, ägg på sked, grodhopp och armbrytning. Jag är för det första inte en jättestark människa. För det andra tränade jag på gym i förrgår, för första gången på 1,5 år. Jag har träningsverk på alla platser man kan ha träningsverk, utom möjligtvis tungan. Och Athena tränar ganska mycket. Det blir kul, häng med. Nu ska jag fortsätta äta min lunch. Nu! Är hon här? Någonstans hej. Bakom mig. Här är jag! Hej allihopa! Hej. Är du taggad på tävling? Jag är så taggad på tävling. Jag kommer vinna hela grejen. Ursäkta? Ja, du vet hur det är. Du kan inte komma hit och bara du tro kan, du att du ska... Du får själv när du ringer hit ett proffs liksom. Då kan du inte förvänta dig att vinna. Athena, jag vet att du är mer vältränad än vad jag är. Men jag är ju starkare här uppe än vad du är. Ja, okay. Vill du berätta lite om dig själv, Athena? Jag pratar väldigt mycket i radio. Jag gillar att spela i roliga videos. Athena är väldigt, väldigt rolig. Nej, ja. Jo, men på riktigt. Ni som inte har kollat in Athena, gör det. Från Uppsala, bor i Stockholm just nu. Glad prick som älskar Klara Henry. Åh. Vad som kommer förlora. Loser! Första grenen är ju någonting som vi kallar för bull light. Jag tror du skulle säga bullshit. Ja, skulle kunna vara, för att vi ska ju kasta bestick istället för bullklot. Så vi har 3 bestick på oss, för att de kommer närmast vinner helt enkelt. Vi kan se. Ah, det var ganska långt. Nej, det där var mitt värsta test. Men jag står ju som segrare då i den här första grenen. Hur känns det? Tjena, går det bra? Jag dör! Dö inte, det vore högst otroligt. Och där! Oh my god! Klara, färdiga, gå! Oj, oj. Ja, hon är riktigt snabb i benen här, Klara. Så. Hur känns det, Klara? Det känns bra! Ja. Oj, nu kommer hon här. Oj, oj. Åh, kom igen! Klara, färdiga, gå. Det går en långsamt till en början. Athena sträcker ut sina händer för att hålla balansen. Okej, Klara, färdiga, gå! Oj, lite snabbt. Oj, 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 oj. Det blir inte kul för oss att kolla, för vi har ju musik. Det är inte ni. Felix som klipper detta. Lägg på någon nice musik på detta nu, Felix. Vi har ett resultat i femkampen. Jag vann med 4-2 mot Athena. I will never forget this until the day I die. Tack Athena för att du var med mig idag. Tack själv. Hej allihopa, nu är det faktiskt en helt annan dag. Och jag hoppar in här och kapar den här videon bara för att säga att vet ni vad? Det här var det sista avsnittet av Klara Henry sommarjobbar på P3s YouTube-kanal. Det är helt sjukt! 10 veckor har jag varit på P3 nu. 10 veckor! Det är lång tid! Och jag har haft jätteroligt. Cue the montage av roliga klipp från saker som har hänt i sommar. Wow, det här är faktiskt ganska coolt. Hallå, jag heter Malin och idag så ska jag vara matmolekylär här med Klara i studion. Fan, jag är typ lite obekväm att kolla in den här kameran. Jag vet inte. Varför är det Pikachu? För dig som gör något jag har modellerat. Va? Specifikt för din skull. Jag vann. Men seriöst, jag kom tvåa. Jag har inte ens druckit klart. Det spelar ingen roll! Kör bara på något av dem! Ja, vi har akkurat samma kamera. Hej! Så jag vill mest bara säga tack för att ni har kollat, tack för att ni har följt den här lilla serien. Och jag hoppas att vi ses snart igen på P3s YouTube-kanal. Annars vet ni vart ni hittar mig. Ni kan sånt, ni är inte korkade. Tack för att ni har kollat! Glöm inte att prenumerera, för att här kommer det upp jättemånga andra roliga saker. Och det får ni inte missa. Så ses vi! Hej då!